2 splitternya parfymer. En av de här är väldigt dyr och luktar väldigt gott. Den andra är billigare och luktar inte fullt så gott. Nu känner du inga dofter genom tv-rutan, men jag vill ändå att du nu väljer vilken av de här du helst skulle vilja köpa och ge bort till någon i present. Välj. Ja, om du fungerar som de flesta så valde du nog den här. Och jag ska förklara varför. Jag påverkas ju inte så mycket av reklam, inte nu längre då. Man blir väl mycket påverkad av till exempel klädreklam och sminkreklam och sådär. Ja, visst är det bra med reklam? Det är det ju alltid. Ja, man är ju så dum som man går på. Inte allt, men det mesta. Ja, jag har ju en 7-åring. Jag ser ju hur hon kommenterar i affär. Den ska du köpa, mamma, då tjänar du pengar. Jag tror att alla påverkas lite, mer eller mindre. Jag påverkas inte så mycket, som du kanske ser. Vi har en massa saker i huvudet som vi aldrig blir medvetna om. Det kan vara saker som är kulturellt betingade, gömda värderingar eller tidigare erfarenheter. Mycket av det här hjärnbagaget är personligt för oss var och en, men en hel del av det har vi gemensamt. Sen 50-talet har reklamindustrin lagt stora resurser på att kartlägga vad det är vi har gemensamt. Jag tänkte att jag skulle prova att själv leka kreativ reklamman och utnyttja en vanlig sån här psykologisk egenhet hos folk och se vad som händer. Jag har skaffat en massa flaskor med läsk som jag sen har maskerat på det här sättet. Jag tänker be så många människor jag bara kan att smaka på de här 2 och tala om för mig vilken de tycker smakar godast. Smaken är ju olika naturligtvis, men jag tror att den största majoriteten kommer tycka att den här är betydligt godare. Vilket ju vore väldigt konstigt eftersom det som sagt är samma i båda. Okej? Nu kör vi. Så det första vi ska göra är att ni kommer få smaka på de här båda. Och sen bestämmer ni bara tyst för själva vilken ni tycker smakar godast. Ni säger ingenting förrän alla har bestämt det. Då tar vi den här som heter A här då. Cirklarna på. A. Så tar vi den här nu då. B. Oj, det var väldigt mycket där. Du behöver inte dricka allt om du inte vill. Vill ni inte dricka upp det så är det okej, det kan vi lämna. Men det är den då. B här. Massa trianglarna. Den sista mådde man ju typ illa av. Det där var ju inte så trevligt, men... Du klarar bara att ta en liten? Ja, jag mår illa. Du mår illa? Då ska du absolut inte behöva dricka mer. Nej, tack. Den här var fantastiskt god och den här mådde du illa av. Ja. Drick gärna allt där så ni hinner känna smaken ordentligt. Okej, då kör vi den som finns här som heter B. Ja, den här. För att det inte ska bli så att du går förbi någon snygging när man dricker en grej, för då blir den plötsligt lite godare. Så gör vi så att när ni dricker A här så tittar ni på den här skylten bara. När ni dricker B tittar ni på skylten bara. Jag tror att ni behöver dricka upp kanske hela det där för att bilda er en bra uppfattning om smaken. Du kan ju komma ihåg den som en runda eller cirklarna. Oj, förlåt. Det var inte... Om du inte vill dricka upp allting så behöver du inte. Nej. Ja. Skylten. Ja. Och det var en spetsiga då, eller trianglarna. B. Okej. Har ni bestämt er alla? Ja. Vilken är godast? Ja. Vilken är godast? Ja. Vilken är godast? Ja. Bra. Jag har en klar vinnare. Ja, vilken är det? A. A är en klar vinnare. Och du tyckte att B var godast. Och du tyckte att A. Du tyckte att A var godast. A var godast. A är godast. Det var mer sötma i den. Ja. Jag tyckte det var jättesvårt. Ja, okay. Ja, jag vet inte, jag tyckte de var jättegoda båda två, men den då? A är godast. Ja. Jag tror att jag tar A. Den här, som i princip alla av er tyckte bäst om,
var Trocadero. Jag visste det. Jag tänkte på salsa. Den här, som du knappt kunde ta i munnen, var Trocadero. Nej. Nej, det är inte pinsamt. Ja, men det var ju lite pinsamt. Jag kände ju ganska stor skillnad, men så var det ju samma. Så. Va? Det kan vara samma eller små olika? A här var Trocadero. B var Trocadero. Okej. Jag blev ju blåst. Alltså jag tyckte att den andra kändes mer syntetisk. Hade de sagt att båda var Trocadero och den ena light så hade jag köpt det direkt. För så upplevde jag det. Ja, det är lite så här, okej, lurad igen. Men man försöker titta på bubblorna och bedöma skummet och liksom smaken. Och samtidigt så tycker man att det borde vara någon skillnad när man säger så. Så här är det, jag blåljög för dig. Jag sa, vi ska ta bort alla andra sinnesintryck och så vidare. Titta bara på skyltarna. Vad jag själva verket gjorde var att jag gav dig massor med visuella intryck. Nämligen cirklar och trianglar. Det är få saker som påverkar så starkt som enkla geometriska former. Och vi tycker mycket bättre om cirklar än trianglar. Så mycket bättre att det vi kopplar ihop med cirklarna till exempel smakar bättre, luktar bättre än det vi kopplar ihop med trianglarna. Så lätt är det att påverka oss omärkbart som människor. Jag tyckte faktiskt de smakade olika också. Eller hur? Det har naturligtvis också att göra med att jag sa att de skulle göra det. Man skapar vissa förväntningar. Så vänder vi oss till B, trianglarna. En del vill inte dricka upp och ni behöver inte det heller. Men förlåt, det var inte, om du inte vill dricka upp allting så behöver du inte. Nej, men det är ja. Oj, det var väldigt mycket där. Du behöver inte dricka allt om du inte vill. Så där styrs vi hela tiden. Fundera på det nästa gång du får för att köpa någonting. Och det är egentligen det här programmet kommer handla om. Tack för det. Tack så mycket.